Harry en tøs med ambisjon. Ja da. Og en høgst betjusende person. Åh, åh. Pass flott servitris er Mary nå på sett og vis Stadshotellets enda fina attraktion. Åh, Mary, Mary, vad du är rar. Förbride skallen på varenda kar med samma vana och permitté. Du serverar en kyss och en supé. Leendet är alltid lika bländande, blicken lika tändande. Anbud har du fått i flera tusental, men inte gjort ditt val. Och med och med, oh Mary, Mary, om det blir jag, ska jag servera dig varenda dag. Du kan beställa och du ska få allt det godaste du kan hitta på.